Ja, vi har grävt av runt omkring det som brinner, så vi har slang där och vi försöker låta den delen som brinner nu brinna av helt enkelt. Och har man någon tidsberäkning på hur lång tid det kan ta innan den är helt släckt? Nej, det har vi inte. Bör boenden i närheten vara oroliga för att få in rök i lungorna eller liknande? Ja, men det är som vanligt, känner man ett obehaget av det, så att hålla sig inomhus, stänga dörrar, fönster, ventilation och så här. Hur omfattande är branden nu under morgonen? Det jag har fått är att det är ungefär 10% av högen som brinner, som vi håller på med då. Och vi kommer ha folk där ute hela dagen i alla fall då. Så att vi får se hur fort det brinner ut. Vet man någonting kring om branden är anlagd eller finns det några misstankar? Nej, ingen aning om det.